och det ska vara min son. Han är sån bara. Ja. Jag kan inte göra någonting åt det. Mina barn älskar mig. Vad är det, Kalle? Nej, det är med. Nej, vad fan är det? Du får något. Ja, det är en fick en Karl-Erik kvar sex med Elisabeth i Hormantorp. En seger. Yeah, that's it.